Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Och den här veckan ser verkligen ut att bli minnesvärd. Det är det största folkbildningsprojektet i människans historia. Det bygger på en amerikansk stingoperation under det amerikanska presidentvalet. Det handlar om folkbildning. Det handlar om de koordinerade krafter som motverkar den globala djupa stat vars hemvist vi plägar känna som Stockholms byråkrati. Kära ni, vi skriver den 18 i sjunde, det vill säga den 18 juli 2022. Och då en ny vecka börjar med ett måndagsmys. Ja, det är minsann speciellt det här, det måste man ju säga. Vilken utveckling. Det är helt otroligt alltså. Det är många roliga saker som kommer upp i dagens ljus. Och egentligen så är det mest tragiska, men ljusglimtarna gör att man vet var det ska landa. Man vet att det rullar dit det lutar. Man behöver inte vara orolig. Det här kommer att gå bra. Det finns en koordinerad strategisk planering för att motverka den djupa staten. Så ha förtröstan. Och som vanligt, ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och att ni hänger på telegramtjänsten. Följer under poddar. Och ja, som sagt, Free People's Movement. Amerikanerna, de har tagit det där helt enkelt. Nu ska det här bara spelas i rätt ordning för folkbildningens skull. Det handlar om rätt tempo. Det går inte med för mycket. Folk slår bara ifrån sig i så fall. Det går inte alls. Och ja, vad ska vi säga? Kan väl nämna det här med alternativmedierna. Det verkar inte bättre än att de har varit en del av det här också. De har drabbats av en, om vi ska kalla det för, rätt så monumental. Ja, kollektiv otur helt enkelt. Mm. Ja, det är fantastiskt. Ja. Ja, vi får väl se hur det blir med det där. Vi börjar väl lite i USA. Vi har ju sagt att det amerikanska valet kommer spela en viss roll i det här. Och det verkar inte bättre nu än att det verkar vara ett riktigt trendbrott helt enkelt då. Nu när man har faktiskt hittat en jättehög med Hunter Biden, ja, information helt enkelt som drabbar Joe Biden rätt så hårt. Han verkar hårt ansatt. Som en konsekvens av det där möjligen alltså, så har man en plan då från de som verkar för den djupa statens välbefinnande. Alltså. Mm, vad kan det vara för någonting då? Vad sa Tucker Carlson häromdagen? Jo, han sa det att Kamala Harris, hon lyckades inte ens hålla ihop en relation med en programvärd alltså för någon talkshow där. Inte ens led ögon till alltså. Kan det vara tänkt så kanske då att att Kamala kanske ska gå in i viloläge nu va? Hon vill erkänna. Var det någon som var besök i någon kåk där också? Passa på när jag var ute och reste lite Mellanöstern kanske. Mm. Har du hört så? Ja. Jo, det var så, ja. Just det, så var det. Den där som var där och besökte kan ju vara en sån som kanske ska in då. Exempelvis, alltså det finns ju. Men det är inte slutligen alltså. Och sen verkar ju Joe må lite dåligt nu som sagt. Och det ser inte bra ut där med Hunter. Så då kanske han får lite 25 där kanske. Ja, sådär kanske. Och då får han som kliver in där vid sidengången där.
Ja, eller motsvarande då får väl kliva på då. Och då måste jag en ny vicepresident. Kan det vara för någon då? I så fall. Ja, Hillary kanske. Michelle Obama. Vet inte. Vill jag få se. För någonting lär hända i alla fall. Det verkar som att det går på för hårt för Joe Biden för att hålla för det här nu. Alltså det vill säga trovärdigheten hos befolkningen räcker inte längre. Den är slut nu. Nu måste det hända något mer. Vad vore det inte mer pilsnerfilmskaraktäristiskt än att ja, rena Åsa-Nisse-fasonerna. Hillary Clinton. Ja. Jordens mest Clintons oroslojala land. En lätt antydan. Först kommer snubben från New Sweden. Sen kommer hon. Just det, hon fick ju pröjs av de där. Det finns ett telefonbolag. Men var det 2016 någon som sa så här va? Som heter Ericsson. Jaha. Ja, eller om det var ett bolag man sa. Ja, de där. En gång sa han att de enda sättet de kan få en affär det är att mutas liksom. Jaha. Alltså det var konstigt. Vad konstigt. Mm. Det handlar om det svenska rättssystemet. Ja. Vi när en viss förhoppning att den nya riksåklagaren har en moral värd namnet faktiskt. Säger ingenting. Vi hoppas på det helt enkelt. Mm. Eller är det så att man från den sidan som har koordinerat och den här motverkan mot den djupa staten faktiskt inte har tänkt på det här. Att man måste faktiskt ha det svenska rättssystemet lite med sig också. Sen må det ha sina fel och brister med gamla kungar och kungamakt och såna här grejer. Alltså det där är inte helt lyckat. Ja. Ja, jag vet inte ja. Hur det där kan vara. Det där är lite svårt. Alltså Johan är så hårt ansatt nu så det är ju inte klokt helt enkelt. Jag vet inte hur de har tänkt sig riktigt här annars. Men den som har den längsta planeringshorisonten kommer ju naturligtvis att gå segrande ur det här. Så är det också. Och det handlar om datorer. Och ja, jag vet inte faktiskt. Man får väl hoppas. Man behöver inte hoppas heller faktiskt. Man kan veta nu. Det är roligt faktiskt. Det är roligt. Ja, ja, det är lite torr i halsen helt enkelt att veta det här. Men i alla fall, det är ju inte bara där det händer saker nu på jorden. Det händer överallt faktiskt, parallellt hela tiden. Och vi kan ändå se de globala kopplingarna. Vi vet vilka gemensamma nämnare det handlar om. Vi vet vilka krafter som ligger bakom utvecklingen. Och vi kan väl börja lite grann med att ta upp det här med, vad börjar det här någonstans? Vi brukar ju dra tillbaka till 1900-talets början, den moderna, för det är liksom då telekom kommer in i bilden. Där får man den här så att säga, fasförskjutningen i ett mer utpräglat slag av krig. Alltså det nuvarande moderna krig när telekom kom in i bilden i det här och avlyssningen blev en helt annan fråga. Sådär. Mm. Underrättelsetjänsternas roll blev helt annorlunda på det viset. Mm. Våren 1909 får detektivchef Carl Gustav Lindberg i uppdrag att spåra upp alla politiska orosmoment för att undvika attentat när den ryske tsaren ska komma på statsbesök. Det här är alltså 2 år efter den här försöket till revolution 1907 och alla kopplingar som fanns då med någon som hette Gustav Oskar där. Första västerländska diplomaten där borta. Mm. Samtidigt satt det någon där i någon knut va? Satt inte han någonstans i svenska riksdagen också någonstans? Han är en fru som hette Alice den där alltså. Jag kan säga det är en intressant sak som du fick mig att så att säga, reagera men inte reagera kanske men jag noterade i alla fall att en av de första bilderna eller posterna som den här Q-historien gjorde var faktiskt en bild på Knutis och Alice då. Framför någon sån båt eller något sånt där va, som var stor och svart eller sådana konstiga grejer.
Och de kände ju JP Morgan, det visade sig ju sen då i alla fall. Att Wallenberg-familjen kände Morgan-intressena, för det var ju liksom, ja, om vi säger som så, historien med Ivar Kreuger och sådär. Mm. Och det här med finansieringen och de här Tysklandslånen och såna här grejer. Mm. Kan det vara det som kommer i kapp liksom, om det visar? Ja, lite grann kanske. Hur som helst då. Sara skulle komma på statsbesök där 9 då i alla fall. Men en av de värsta upprorsmakarna, Hjalmar Wong, lyckades glida genom spionpolisens finmaskiga nät och han tänkte mörda tsar Nikolaj den andra. Vi tänker oss så här att det blev konsekvenserna av allt det här då. Blev att en Ludvig Beckman, en general, han mötte döden där i Kungsträdgården och så här. Det var lite konstigt att han är vit uniform och blev, ja, kanske då misstagen för att vara tsar då helt enkelt. Och det, för man kunde inte skilja på, de är på lätter och såna här grejer. Och han hade väl stjärnor så det räckte i alla fall, va. Och utmärkelser också, så det var väl inte lätt att se på håll alltså. Och den här illdådaren då, eller missgärningsmannen då. Illgärningsman kan det bättre heter. Han dog ju praktiskt nog som ofta de här ensamma mördarna gör alltså på det viset. Men om vi tittar på tiden för det här då lite grann. Och så tänker vi då vilka som satt då i den svenska riksdagen. Och sen tänker vi att den här högerledaren Arvid Lindman gav en liten resekassa till den här Lenin som åkte dit och gjorde revolution. Men om det visar sig då att ja, om vi tar den gamla vanliga intressesfären då, med herr Wallenberg och med Arvid Lindman och någon Warburg och sådana här grejer. Finns det verkligen ingen möjlighet att det kanske var någon form av större koordinerad verksamhet? Vet man det? Hur kommer det sig att Aftonbladet tar upp det här nu? Kan det finnas fler som vet om det här? Möjligen. Mm. Men det där gick ju inte så bra, den mordförsöket, så Saren åkte hem igen och såna här grejer. Men, så det blev ju ingenting med det då liksom. Det blev ju en skjuten general istället. Mm. Men varför tar man upp det då? I det här. Varför är Titanic-utställningen i Sundsvall av alla ställen? Kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det är någonting att tänka på. Ja, och det som är ännu lite värre i det här, det är att en general Gustav Björling vaknar med feber en natt där, eller ja, yrsel hemma i sin säng i Varberg där han låg sjuk. Så rusar han ut i tamburen och i bara nattsärken. Samtidigt vrålar han paniskt om att vännen general Otto Ludvig Beckman svävar i livsfara. Det hade han nämligen sett i sin dröm. Han hade sett hur Otto Beckman låg nerskjuten i sin finaste paraduniform, den här vita rackan alltså. Och bakom generalen skyndade nu en orolig sjuksyster för att lugna ner honom i sitt töcken här då. Och tala om, för det var nog ingen fara där här, han drömde bara och så vidare. Men det lyssnade inte generalen på, så han tog rocken över armen där och så sprang han ut. Men då tog krafterna slut och så generalen Gustav Björling föll ihop på hallgolvet. Där blev han liggande till personalen kort. Efteråt bar honom till hans rum och säng igen. Där låg han medvetslös hela lördagen alltså. Och ingen hade berättat något för general Otto Beckman om vilket drama som utspelats i vännens sommarvilla här alltså. På västkusten som var för. Nu trädde han in på general... Eller på Grand Hotel då i sin paraduniform. Den här som blir skjuten sen alltså. Det här har han drömt på förhand då. Den här febertöckningen. Generalen som ligger sjuk nere i Varberg alltså. Bara så där alltså. Och risken att Arvid Lindman inte kände några fler generaler. Generalspersoner alltså. Den kan vi se som helt utesluten. Och vederbörande som blir skjuten tillhör ju dessutom nästan sjöförsvaret. Han är KA i alla fall, va? Mm. Men det skulle inte kunna hänga upp. Men han lyckades drömma det här innan. Det gjorde han. Jaha. Han hade inte hört något viskas någonstans om det här då. Men de kanske hade de några visselblåsarfunktioner på någonting. Nej.
Men abolitionslagstiftning, det hade de ta med fan alltså. Vid behov alltså. Det hade de alldeles jävla säkert. Och jag är inte helt övertygad om att de alltid har talat om vilka ansökningar som har inkommit om vad. Det är jag faktiskt snudd på helt förvissad om. Att de har mörkat helt enkelt. Lite lätt. Sådär. Ja, ansökningsförfaranden i Stockholmsbyråkratin. Kan dra ut på tiden. Ja, så kan det naturligtvis vara. Mm. Det här är ju mycket säreget alltså naturligtvis. Att man då just nu i Aftonbladet känner då att det här är någonting som folk måste börja tänka på. Det är ju konstigt. Mm. I söndags, eller om det var lördags var det kanske. Mm. Speciellt. Det får man nog fan säga ändå. Ja. Ja, vad ska man säga egentligen om det där? Det verkar ju som att flera andra länder har intresserat för Sverige helt plötsligt. Alltså, ja. Mm. Och det är viktigt att alla ställer upp nu på NATO och såna här grejer då. Säger då den, ja, Jens Stoltenberg då, vad man nu ska kalla honom för alltså. Mm. Ja. För det där är inget spel som man har förutsett från den sida som motverkar den djupa staten. Man har nämligen ingen strategisk planering om det ens finns någon sån koordinerad verksamhet. Typ som att Vladimir Putin och MBS har en massa saker tillsammans i form av information. För till exempel om Joe Biden. Det blir ju inte bättre av att Joe Biden avslöjas med att ha prata med Poroshenko om det här med att nu får ni inte hålla på med det här med att ta bidrag så mycket från USA då. Därför att Donald Trump han kommer börja rota i det där. Det var när Joe Biden var vicepresident alltså. Mm. Konstigt det där. Mm. Han verkar veta att någonting ändå. Mm. Så kan det nog vara, ja. Mm. Så kan det nog vara. Jaha, och vad ska man säga? Mm. Ja, det går ju dåligt för Ryssland. Ni vet, de har alltså inte så mycket soldater helt enkelt. Alltså, de har 144 miljoner människor, men totalt 1 miljon soldater då. Det är ju lite sådär alltså. Nu är det helt slut med soldater alltså. Och Putins nya desperata drag då, panikvärvar 60-åringar alltså. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det här riktigt. Mm. Jag tror inte man ska ha så alltså, ha någon större prioritet på fältmässigheten på ledningen så att säga. Det tror jag är lite omodernt alltså. Ja, det kommer behövas generalister till det alltså. Mm. Inte en massa specialister, det tror jag är inte så bra idé. Men jag tror faktiskt det. Jag tror fan det är därför det heter general alltså. Och här hemma konstaterar vi att SOS Alarm har då en driftstörning under natten. Och ja, möjligtvis är det en pik. En ögonöppnare. Ett stick i sidan. Tänk till nu här. Vad är det här för någonting? Den svenska befolkningen måste lida. Den måste hela sitt lidande. Helt själv. Varje individ har sin egen last, sin egen ryggsäck av tankar och känslor i det här att hantera. Så är det. Och ja, jag får ju en boherrans massa olika sorters mejl. Många är ju liksom rent, om man ska säga rena hot till exempel eller sådär alltså. Och ja, en del har ju synpunkter på en det ena, en det andra alltså. Så, ja. Och återigen alltså, det här med vad en var gör i det här, det är hela frågan. Hur hanterar man sig själv i förhållande till andra utifrån sin egen självbild alltså? Det är vad det här handlar om.
Det ska man komma ihåg. Det är viktigt. Ja, det är som det är helt enkelt. Jaha, och som sagt, det här med lidandet är ju vad det är också. Det måste till, och ekonomisk utsatthet då i Aftonbladet idag alldeles nyss. Och stigande priser slår hårt mot de som redan lever under ekonomisk press. En av de som varje månad brottas med stressen över hur pengarna ska räcka är 35-åriga Maria. Jag har kapat allt för att råd och ställa mat på bordet, säger hon, och så vidare. Och i Aftonbladet alltså. Det här måste upp i huvudet på folk nu. Det går liksom inte att stanna, liksom skita och göra någonting. Vi måste hjälpas åt. Och det är helt säkert att räntekostnaden kommer stiga. Dieselpriset kommer stiga. Och livsmedelspriserna kommer att stiga. Tills dess. Att tillräckligt många väljer att agera. Och hjälpa till. Det är bara så. Det finns ingen annan väg. Är folk så att de bara kan ha det som de har det och allting är bara rulla på som det alltid har gjort, ja, då kommer de förbli där också. Men det duger inte nu. Det duger inte nu. Omvärlden har tröttnat. Vi har inget val. Omvärlden är vad som har betalat för det svenska välståndet till en inte obetydlig omfattning i det här. Faktiskt. Sen är det inte så att man från Investors sida har betalat ohemult med skatt, sådär. Det kan man nog inte påstå. Nej, nej. Men det är ändå till stora delar så att jag har varit ryggraden i det här. Mm. Så det är, omvärlden har en del att ta tabbe på, om man säger. Det får vi nog fan acceptera. Ja. Det är helt otroligt. Och ja, en kommentar på det där är: när ska svensken fatta att deras så kallade välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare? Och troligen aldrig, om man läser vissa insändare på FB eller kanske sådär, ja. Ja, det där var ju speciellt alltså. Och det här rättssystemet som det handlar om så till så stor del nu, vad är det mer där egentligen? Jättekonstigt alltså. 1809 verkar komma under högsta domstolen att göra, och kungamaktens, ja, höll på att säga avskaffande var det väl, kan man ju säga att det var, all politisk makt försvann då, alltså man införde högsta domstol och så vidare i det här. Mm. Det här fanns ju någon liten krypgrej där, vad tror jag. Det var ju det där med abolitionen. Jag vill säga, innan dom har vunnit laga kraft så att säga, så kan man, finns det ett benådningsförfarande då, som är då helt, om vi ska säga, överlåtet till, alltså regeringen kan benåda och sen går det inte att göra någonting åt det. Det där finns kvar. Och så sent som 2021, och säkert senare än så också, så har det ansökt som abolition. Det är ju liksom lite grann som en sista utväg. En sista ventil att släppa ut trycket. När det börjar bli för högt och pannan riskerar att sprängas. Ja. En typisk Stockholmsbyråkratisk finess. Och den är ju så att säga i grunden då kopplad till kungamakten på något vis. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Det är lite speciellt. Så de har försökt lalla över det där på något vis till regeringsformen då. Mm. Jag vet inte, det är så bra det där. Jag tror inte det. Men en sak var i alla fall konstig. Det var ju det där med A$AP Rocky. Vad han sa någonting, den där Robert O'Brien. Alltså det handlar om det svenska rättssystemet. Och vet ni vad? Så konstig grej alltså. Amerikanerna var intresserade av det abolitionsbegreppet. Och undrade om man inte kunde köra en sån grej då. På han A$AP Rocky. Jaha. Hur visste de om det alltså? Ja. Kanske har de någon, ja, vad ska man säga, information om att det här har, inte vet jag, satt i system tidigare. I Sverige, i Stockholm. Jaha. Och
Att man kanske har mörkat det här helt och hållet. Mm. Vi har med Estonia. Mm. Damberg kanske. Jag vet inte. Vi ska nog inte helt stänga dörren för den möjligheten att här har det nog varför skulle amerikanerna annars vara så intresserade av det där för en ASAP Rocky? Och det är ju liksom så att själva abolitionsbegreppet som sådant och användning av det måste ju ändå vara lite större fråga än om en rapartist med lite halvpackad och halvpåtänd eller vad han kanske var då liksom nöp till någon på fyllan mitt i natten liksom. Eller om man inte ens gjorde det, någon av de här livvakterna som gjorde det kanske drömmen. Det är ju liksom olika dignitet på frågorna då kan man säga. Den ena väger liksom, och den andra är jättetung liksom så. Mm. Men jag väljer att ta upp alltså. Inte själva sakfrågan med liksom boxningsmatchen utan, nej. Ja. Det är ju jättekonstigt. Vad sa han? Det handlar om det svenska rättssystemet alltså. Finns det några mer tecken i tiden på det? Som, kan det vara, det liksom verkar vara svårt med att få liksom ansvariga personer fällda på något sätt om de har agerat inom ramen för till exempel ett företag utomlands. Det verkar jättesvårt. Det tycks vara belagt nästan nu alltså. Lite Ericsson och lite sådana här grejer och Lundin Oil. Lite, det här har varit lite utdraget nästan va? I den frågan. Jag tror det. Ja, det är klart att det är ju inte så bra om man kan dra ut det till folk dör. Jo, men det var ju det de skulle göra där med... Just det, ja. Så var det. Det där med han vittnet där som hade terminalcancer. Och inte skulle leva och kunna höra så mycket längre tid. Och då sa man nej ändå, alltså från domstolssida. Jaha. Mm. Det är ju konstigt. Vill man ha något sagt, alltså. Men som sagt, det är också en konstig grej, alltså. Det här med... Jag vet inte... Mycket märkligt alltså. Åklageriet alltså, det är ju George Soros, han pröjser ju mycket åklagare där. Ja, George Soros, men okej då. Ja, ni fattar vad jag menar. Mm. Det måste vara åklageriet som är den bästa punkten att kontrollera i oppositionen så att säga. Om man är en djup stat och sådär, då är det naturligtvis ett åklagarämbete. Det måste varje, ja, så att säga, anständig i djupa staten apologet på den nivån måste ju hålla sig med ett par åklagarämbeten åtminstone i olika länder. Jag tror väl fan det. Undrar om de har glömt internationella åklagarkammarna och såna här grejer. Det är ingen risk för det. Nej. Hur var det nu egentligen med han Micke Rawlinson där? Hur var det där? Mm. Det var konstigt. Ja, det också alltså, ja. Och ännu bättre blir när Svenska Dagbladet idag faktiskt går ut med att Karl den 14 Johan då löste in hela statsskulden där. Och det var ju liksom, oj. Det har precis att tiden har plötsligt dykt upp en mängd insändare i vilka man då tycker att det här med kungahus verkar värdelöst. Ja. Men nu visar det sig alltså att han löste in hela statsskulden alltså. Mm. Han var rikare än George Soros. Vänta, vad hade George Soros sina? Han hade ju sina kvantumfonder. Det var ungefär som kvantumdator. Stavas likadant liksom. När jag hörde Marcus Wallenberg talas om kvantumdatorn. Var det 78? Jaha. Eller om det var 76 till och med. Ja, jag tror det var 78. Ja, det spelar kanske ingen roll. Nej. Så de har haft datorer att beräkna så många saker rätt länge tror jag. Ja. Men det är helt säkert att Karl XIV Johans cash var liksom, ja, de kom från morsan och farsan helt enkelt. Mm. Och så löste den svenska statsskulden med den. Mm. Och kan ha varit så alltså. Kan ha varit så. Mm. Jag vet inte. Som sagt, frågan är väl om det verkligen var hans privata pengar och det, ja... Så man vet ju inte riktigt. Mm. Konstigt. Ja, det har varit lite genom åren. Och återigen då, SBAB, boräntorna på väg mot 5%. Som sagt,
det kommer att gå så långt som det behövs. Så det är ingenting att vänta på. Det är bara att hjälpa till. Det är bara att dela. Och det är bara att sprida ljuset från verkligheten. Prata om de saker som är rimlig grund till en problemformulering som leder till en lösningsorientering värd namnet. Så är det bara. Det är inte krångligare än så. Jaha, och som sagt, Kamala på dörren och den svenska absolutionens användning intresserade ju uppenbarligen Robert O'Brien väldigt mycket. Det här är tider som är speciella. Det ska man ha riktigt klart för sig alltså. Det är mycket, mycket, mycket speciellt. Och kinesisk media skriver då alltså, och Marcus Oskarsson han skränar, och det gör Svenska Dagbladet också. Och ja, ett land som mot, eller rättare sagt USA, lurar in Sverige i NATO. Och det kan man ju nästan, med, om man tänker på New Sweden, underlivsporslinet, Hillary Clinton och så vidare, så kan man ju nästan säga att det synes ligga i farans riktning att inte alla är lika nöjda över utvecklingen just nu. Alltså, så kan vi nog uttrycka det lite milt. Å andra sidan så har de nog vant sig också. De är rätt luttrade vid det här laget, skulle jag vilja säga. Och rapporteringen om Sverige i kinesisk media har ökat rejält de senaste månaderna, visar en ny rapport från Nationellt kunskapscentrum om Kina vid Utrikespolitiska institutet, UI, som SVT har tagit del av. Och USA lockar in Sverige i NATO för att provocera Ryssland. Det är bilden målad av kinesisk media enligt rapporten då. Och ja, de kinesiska mediernas rapportering om Sverige har ökat rejält de senaste månaderna. Jättekonstigt. Intresset ligger framförallt i fråga om då Sveriges NATO-ansökan och alliansens utvidgning i Europa. Att Sverige väljer att överge sin alliansfrihet är en konsekvens av inflytande från USA, kan man läsa i kinesisk media. Enligt den statliga nyhetsbyrån Nya Kina har beslutet om NATO-ansökan mötts av mycket hård kritik från det svenska folket. Och det här återigen den här neutralitetsgrejen som stadgades då i Wien då 1814-1815 där, om neutralitet, Schweiz och San Marino. Det var där Wilks lilla grej där alltså. Han var ju i krig med sitt lilla land där, emot Sverige och San Marino just. Undrar vad det kan handla om för någonting. Enligt rapporten här då ses de svenska och finska ansökningarna som en provokation mot Ryssland. Jag tror inte att intensifierade rapporteringen i media beror på att Kina blev förvånat över att Sverige vill gå med i NATO. Det skriver det här snarare för att passa in i det kinesiska narrativet om NATO, säger Hillevi Pår upp i de här sammanhangen. Och jag vet fan inte, ja, det är ju som det är nu och det här måste spelas ut som det gör. Va? Det här handlar om ett globalt folkbildningsprojekt. Det handlar om att människor ska förstå, människor ska få en bild, ja, som väcker en känsla. Den här känslan springer ur värderingar, känslogrundande värderingar alltså. Ja. Vi kan rationellt bearbeta de här känslogrundande värderingarna och konstatera att det där var mindre begåvat faktiskt. Nu är det nog bättre att jag tänker så här. Faktiskt. Jag tror det fungerar lite grann så. Ja. Ja, som sagt. Det här med åklageriet är en avgörande del av svenska rättssystemet. Och ja, det här är ju någonting som de här som har motverkat den djupa staten har förstått. Då. Alltså, det finns alltså ingen anledning för amerikanerna att börja tjata om den här jävla abolitionsbestämmelsen eller lagen där. Det är ju liksom helt, hur fan lyckas man, då vet man ju vad man ska leta efter om man hittar den där. Det var inte någon som bara råkade hitta den där någon gång i något sammanhang och så råkade det sammanfalla då med den här ASAP Rocky-historien. Såklart inte. Så är det inte. Nej. Det handlar om att måla en tavla, skapa en bild, skapa optik, skapa en förståelse för omvärldsutvecklingen hos individen. Så att individen ska kunna revaluera. Ska kunna utvärdera och omvärdera. Helt enkelt. Så är det. Och riksåklagaren då
Petra Lund som vi som sagt hoppas lite grann på i den delen faktiskt i alla fall. Och ja, hon har ju varit på ställen där man borde ha sett saker och så vidare. Och nu i de här tiderna när det kommer så här visselblåsarlagar och såna här grejer, så i kanske åklagarmyndigheten är just en sån instans där man så att säga har känt de politiska vingslagen lite grann på ett sätt som man kanske inte alltid har sympatiserat med. Det kan ju, om man ska vara lite snäv kan man säga så här, det finns då förmodligen ganska så stor utsträckning två sorters åklagare alltså. Så det är den ena sidan och sen är det den andra sidan, och den andra sidan kanske inte, ja, alltid har tyckt det här har varit så jävla bra, men samtidigt har man ju så att säga varit lite tvingad på grund av den verklighet man lever i, kort sagt alltså. Och man har kanske trott att man kan göra någonting åt det på sikt, och sen har man blivit luttrad med tiden. Så kan man väl säga sådär. Det är inte trovärdigt liksom att åklageriet består av de som främst är ute efter att tjäna pengar. Så i så mått så skiljer det sig väl lite grann då. Emellan de här olika juridiska skrå ändå då. Eller i den juridiska skråbildningen kanske man ska säga lite mer tydligt. Så. Och riksåklagaren överklagar hur som helst. Riksåklagaren överklagar en sexualbrottsdom, och hon vill se 18 års fängelse då istället för 11. Och tycker liksom att de olika rekvisit är uppfyllda och så vidare för att det ska bli på ett sätt då. Och jag tror att det kan vara en antydan om att det här har kanske, varför vill man annars skapa en sån markering i Högsta domstolen? Hur fan ser det ut om Högsta domstolen tycker att nej, vad ska åklagaren göra då? Det där är lite knöligt alltså. Det kanske blir problem med det här med lagstiftande och dömande och verkställande. Utan maktdelningsprincip vad det lider. Det kanske blir gyttrigt. Det kanske inte blir några klara rågångar. Det blir liksom glidningar här alltså. Lite grann som abolitionen där som fördes över till regeringen i regeringsformen. Men har sin grund i någonting annat. Eller skrev man så här, kungen äger inte längre rätt. Står det uttryckt så verkligen? Jag vet fan inte det alltså. Men någonting är i alla fall helt uppenbart, det är att det här är någonting som kliar sig in i helvete i nacken på många människor just nu idag. Den här måndagen alltså. Den här förmiddagen som har varit. Man kan säga att det pågår en ganska frenetisk och intensiv aktivitet i de här sammanhangen. Och det är många bra luktsinnen som fick upp vittringen på det här nu. Det kan man säga så här. Och som sagt, det här med ministrarna som skulle inte åtalas framgent när det kom till Estonia. Ja, men det var 21 eller något. Nej, just det var ställt i Danberg. Jag inte han. Nej, just det. Ja, det där är ju speciellt när man bestämmer såna saker. Känsligt. Men upp ur hålen på Estonia. Där kommer ljuset från verkligheten. Antingen man vill eller inte. Det är ingenting man har att välja. Verkställighetshinder för överlämnade i Grekland blir också en HD-fråga. Det är väldigt vad den här HD-funktionen, alltså den här prejudicerande funktionen inom den dömande delen, ja, vilken frekvens helt enkelt. I och för sig så är det väl dagens juridik då, så det tror väl fan det, men ändå. Och det här är alltså ett exempel på syftet bakom vad så mycket handlar om det här svenska rättssystemet. Det här med fördröjningar, den här överlämnandet till Grekland. Där skjuts det upp en del alltså. På tal om att hinna dö av ålder.
uttråkningar, där vill säga. Men, ja, ja, men det kanske inte är meningen, alltså så. Det kanske inte alls är så. Nej, det kanske är på något helt annat sätt. Jag vet inte riktigt. Nej. Jaha. Lite mer jordnära grejer då med Carl-Johan Persson. Det är att Hennes och Mauritz har beslutat att påbörja en avveckling av verksamheten i Ryssland, skriver klädkedjan i ett pressmeddelande. Det blir en miljardsmäll för koncernen. Givet nuvarande utmaningar att bedriva verksamhet och en oförutsägbar framtid. Ja, meddelar bolaget idag att man har beslutat påbörja en avveckling av verksamheten i landet. H&M har varit verksamma i Ryssland sedan 2009. Avvecklingen beräknas kosta klädkedjan 2 miljarder kronor. Varav 1 miljard uppskattas att påverka kassaflödet. Som en del av avvecklingsprocessen är intentionen att tillfälligt öppna fysiska butiker under en begränsad period för att sälja återstående varulaget i Ryssland, skriver H&M, som pausade verksamheten i landet dagarna efter det att Ryssland gick till attack mot Ukraina tidigare i år. Och det här är då newsupday.com. Och ja, där det finns överallt, alltså nu finns det ju Dagens Industri och så vidare. Vad ska vi säga? Den här teatern med Ukraina, det är ju liksom börjar liksom i det här. Ja, men där börjar vi få klart för oss nu att det där är ju inte riktigt bara varit eller sagts. De, folk börjar förstå att det är någonting lurt med det här, alltså. De här ryska soldaterna som är slut liksom. Ja. Och ryssarna håller på att förlora där nu. Ja, eller så gör de ju inte det, alltså. Det är ju det som är konstigt, alltså. Konstigt, konstigt, konstigt. Och ja, som sagt, flera juridiska frågor hänger i luften när nya visselblåsarlagen börjar tillämpas i större bolag. Och den här bygger på ett EU-direktiv som saknas i de traditionella förarbeten som hjälper till med tolkning av regelverket. Den svenska implementeringen av direktivet lämnar flera praktiska frågor avseende inrättande av kanaler obesvarade. Alltså vi hänger på något vis i luften. Alltså det är angeläget att de här frågorna som hänger i luften besvaras snarast. Och åtminstone senast i dess att medelstora bolag börjar omfattas av kravet att inrätta visselblåsarkanaler, vilket är i slutet av nästa år, alltså. Ja, den första till lika en av mest diskuterade frågorna i nya visselblåsarlagen är under vilka omständigheter bolag kan ha gemensamma kanaler då för visselblåsning och dela resurser för hantering och utredning av inkomna visselblåsarärenden med andra bolag inom samma koncern och så vidare. Och genast kommer Stockholmsbyråkratin då, så att säga, in i bilden här. Och risken att den här funktionen blir, om de får hållas, alltså, det är ju att den här korrumperas, ja, på en gång, alltså. Den hinner aldrig vara någonting annat, alltså. Det sitter liksom i väggarna direkt, alltså väggfast. Ja, det är ju naturligtvis rätt så deprimerande att konstatera att det här landet är ju lämnar en del i övrigt önskan eller det rättsliga, faktiskt. Och ja, man får väl ha en viss sympati för att människor tycker det är en tråkig upplevelse nu när man har lagt så mycket tid och energi på det där. Ja, det ska bli spännande att se alla syltryggar sträcka på sig, alltså ryggradsprov på gång, alltså. Jaha, och regeringen vill underlätta för ukrainska flyktingar att skaffa bankkonto. Och det är ju fantastiskt, måste man ju säga. Det är ju vanligt att man, är det vanligt? Jo, det blir allt vanligare naturligtvis att man inte får ha bankkonto. Och så där. Man kan ju inte göra någonting på en bank, alltså så. Om man har blivit osams med dem. Jag känner till någon eller sådär som sådär faktiskt. Ja, regeringen föreslår att även svenska filialer till utländska banker ska omfattas av skyldigheten att tillhandahålla grundläggande banktjänster, alltså. Detta i syfte att underlätta för ukrainska flyktingar som kommer till Sverige. Att kunna vara kund i en bank är avgörande för delaktigheten i samhället. Nu ser vi till att utländska banker tar samma ansvar som svenska i frågan om flyktingars rätt till betalkonto, säger finansmarknadsminister Max Elger S i ett pressmeddelande. Svenska banker är skyldiga att erbjuda betalkonto med grundläggande tjänster till alla som lagligen är bosatta i Sverige. Och det här är ju någonting som banken bestämmer
helt och hållet själv. Det är ju en affärsdrivande verksamhet. Alltså den ska vinstmaximera. Den har liksom ingen sån skyldighet. Den har inget samhällsansvar på något enda sätt faktiskt. Jag menar, de kan ju alltid välja att bara lägga ner skiten. Om det ska dra till vägs ände. Fan heller vi gör som ni säger. Glöm det. Ja, vi stänger betalsystemet. Så det är våra telenät. Din dumma jävlig. Fan inte era växlar. Och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Det dras allt mer till sin spets. Alltså. Ja. Sedan EU aktiverat massflyktsdirektivet ska den som kommer till Sverige från Ukraina tidsbegränsat uppehålls arbetstillstånd här, eller fått det då, vilket ger dem rätt att öppna betalkonto i banken med huvudkontor i Sverige. Nu föreslår regeringen alltså att även svenska filialer till utländska banker ska omfattas av krav tillhandahålla grundläggande banktjänster till alla som är lagligen bosatta i Sverige alltså. Mm. Hur var det med de där numren alltså? Ja. Det var konstigt alltså. Fanns 1,2 miljoner. Det saknades inte 800 000 eller något sånt här konstigt. Mm. 900 000. En miljon människor nästan. Mm. Det är ju rätt många. Det är ju fan 10% av befolkningen. Då. I så fall. Det är ju lite speciellt. Ja, för då blir ju uppenbarligen utan någon så blir befolkningen mindre. Mm. Det vet ju inte hur stor den är. Med samordningsnumren. Hur var det med de här röstlängderna egentligen? Var det något speciellt med dem kanske? Jag är inte säker hur det var. Om man har kollen på dem då och kontrollerar dem där. Och så poströstar man. Hur går det där egentligen? Mm. Och pass, det har man ju i överflöd numera. Inte så, men det kan man ju haft tidigare också. Det är ju liksom ingen som vet riktigt. Nej. Det kan ju vara så att man har utfärdat många pass till samma bild. Mm. Ja. Ja, ja. Det är ju lite som det är alltså. Mycket annorlunda skulle man kunna säga. Allas lika värde, ja. Precis alltså. Jaha. Och vad ska vi säga? Det här med alkoholen och Systembolaget som vi har som omslagsbild, ja, det där är ju en mycket, mycket, mycket speciell begivenhet alltså. En svensk begivenhet givetvis. Det är ju av ren omvårdnad alltså mot befolkningen som man har här. Efterhand som vi har upptäckt att det inte så mycket alls i tillvaron bygger på det. Viljan till omvårdnad av den svenska befolkningen. Så ligger närmare till hans och tror liksom att det finns andra syften då. Vad kan det möjligen vara för syften om det inte är allmännas bästa? Det kan inte vara så svårt att räkna ut faktiskt. Jaha. Och energibolagens skulder i Europa steg till 1,7 biljoner euro enligt Bloomberg. Europeiska energi och allmännyttiga företag samlar på sig mer och mer skulder för att täcka kostnaderna för stigande olje- och gaspriser. Och det tyska energibolaget Uniper kommer att behöva cirka 9 miljarder euro blyga. Medan det tjeckiska energibolaget CEZCP bygger upp eller söker upp, ja, i runda slängar då strax norr om 3 miljarder euro för att överleva energikrisen, skriver byrån nu. Ja, det låter ju ganska dyrt det där. Verkar inte alls roligt. Faktiskt. Ja, svårt att veta liksom om det är inflation eller inte snart, tycker man ju mest. Och ja, under våren 2020 så instruerade Rysslands president Vladimir Putin landets gasgäster Gazprom för att börja med att genomföra ett projekt då, den här Siberia 2 pipeline då, och det där är ju ett problem naturligtvis. Mm. Blir ju det. Det här kommer ju bli lite tjurigt alltså. Ryssland har gått med på 30-årigt kontrakt för att leverera gas till Kina via Power of Siberia 2. En ny 2600 km lång pipeline med ursprung i gasfälten. Och ja, i Jamal-provinsen där. Mm. Och det stärker då den energialliansen med Peking alltså. Mitt
under då den ansträngda förbindelserna med väst över Ukraina och andra frågor. Jag vet inte. Ja. Det där är, verkar på något vis som man har planerat. För så där bygger man ju inte hur som helst. Alltså. Ja. Och den här turbinen då till Nord Stream, där underhållsgrejerna, den 22 var det visst en vecka kvar, alltså nästa måndag. Då vill det till alltså. Det är ju spännande veckor här som kommer. Kan det bli dramatik? Kan det bli något annat än dramatik? Det är jag inte säker på. Nej. Och den här ja, turbinen då, den har lättat ifrån kannarna nu alltså. Mm. Ja, vi får väl se. Nu är det ju väldigt tryck på det här med energin och så vi alla är fokuserade på det. Och tänk om det kommer en spelväxlare som dessutom ökar speltrycket. Ja, vad skulle det kunna vara för någonting? Ja, kanske, vad vet jag. Det amerikanska valet. Skulle det kunna vara så? Grej. Jag vet inte, men det är konstigt alltså. Ja. Det där med svenska vapenlagar. Mm. Det där är konstigt. Också. Undrar varför? Ja, det kan man fråga sig. Jaha. Och ja, på temat när det stundar en tsunami av samhällsomvälvande information från verkligheten, alltså valet 2020. Vad vi ser här då framför oss, alltså det är att man har då i Georgia en situation där man har ett bedrägeri som man kan bevisa och det man haft hela tiden då. Och ja, den här Raffensperg, han gjorde vad han gjorde ändå alltså. Mm. Men nu hjälpte inte det, det släppte inte, det lossnade inte liksom, det gick inte klart alltså. Det satt liksom fast, det ville inte släppa. Det biter sig fast och det kommer tillbaka hela tiden. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Alltså, den rullar lite lutan den här rackaren alltså. Man slänger upp den för backen men den kommer ner hela tiden. Det där är ju konstigt alltså. Ja, det där är ju... Och tittar man på det här, vad det här innehåller, det tar man upp i Gateway Pundit idag då. Det är ju lite lacho. Varför gör man det nu alltså? Ja, det kommer ju en massa andra grejer nu också parallellt. Ovanpå det alltså. Var det Minnesota tror jag? Eller? Var det någon annan grej? Mm, men jag kommer tillbaka till det också. Man har fastställt saker nu. Det här är ju jättekonstigt alltså. Hur det verkar bli alltså. Ja. Det här progressiva samhället och den här korruptionen. Jag vet inte. Det ser i alla fall ut som att en amerikansk valfusk kommer att kunna få hyfsat alienerande konsekvenser för ett litet exportberoende land vars humanitära stormaktskap bygger på ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis brukar lägga sig i andra länders inre angelägenheter alltså. Och det här med Sveriges verksamhet då i förhållande till NATO, det är som sagt någonting som svenska medier tycker är bedrövligt alltså. Bedrövligt alltså. Ja. Och det, då är det naturligtvis trevligt att se då att Sverige åker dit på eget grepp alltså i det här. Och alla har ju sett det här i 100 år, men nej. Och de är naturligtvis tvungna att fortsätta med vad de gör för att folk ska se. Det ska bli en exponering, alltså det ska bli en bild av det här som människor faktiskt kan identifiera sig själva inom samhället i förhållande till den bilden. Så, de måste förstå helt enkelt. Och ja, det kommer att bli så också. Och när det dråpliga ja, passerar över gränsen till vansinne då, så ja, Stockholms byråkratins egen kontantnalle tillika ständig Interpolchef går i bräschen för den höga moralens fanbörjar, höll på att säga, han rider på en hög häst då, kan man väl säga. Och VM i friidrott då har för första gången Arne på G också, kan man tänka sig i de här sammanhangen då. VM i friidrott har för första gången kommit till USA, närmare bestämt Nikes hemort Eugene. Ett VM som kunde, kanske borde ha arrangerats i Göteborg. De arrangerade väl 95 vill jag minnas. Och ja, Britt-Marie Mattsson var väl en framträdande eller tongivande figur i rapporteringen kring det där. Och ja, som sagt, ja, det var ju andra tider då också. Kan vi ju säga.
Efter anklagelser om korruption, det har alltid med det att göra när Sverige inblandat. Anklagelser om korruption, fast nu är det ju då Björn Eriksson som tar tag mot korruptionen som gammal tullchef och sådana här grejer. Va? Och nu skulle de börja, till och med börja införa då att de skulle ha tull i småbåtshamnarna då i längs Norrlandskusten, för det kunde vara så att det kom in grejer där. Det hade visserligen aldrig gjort det någon gång hittills, men man ville helt enkelt mota Olle Grin nu liksom och tala om att nu finns vi här. Ja, precis. Det känner man behövde tala om nu alltså. Det är perfekt. Jaha, och som sagt, efter anklagelser om korruption, mutor och fiffel är det inget att hymla med, medger RF-ordförande Björn Kondantnall Eriksson. Det skaver att följa idrottsfesten. Ni är korrupt, herr ordförande. Ja, Björn Eriksson upprepar orden han yttrade i Peking för 7 år sedan. Och det han riktade de här orden mot var den internationella friidrottsförbundets dåvarande ordförande, senegalesen Lamine Diack. Ja, det är som lame duck liksom. Ja, men jag vet inte hur det blir så där egentligen, men det blir ju så alltså ändå. Ja, Riksidrottsförbundets ordförande för, eller ordförande var 2014-15, ordförande för Svenska Friidrottsförbundet, och han minns hur han i vrede reste till Kina för att läsa lusen av den här mutkolven Diack. Ja, det som föranlett Erikssons ilska då, ilskna utspel till och med, inför ett par hundra åhörare på exekutivkommitténs årsmöte var det chockerade beskedet att Eugene plötsligt oannonserat utsätts till värd för friidrotts-VM 21, senare framskjutet 1 år på grund av pandemin alltså. Detta på bekostnad av den andra kandidaten, Göteborg, som inte ens fick chansen att presentera sitt anbud innan det var för sent. Ja, jag var oerhört irriterad, säger Kondantnall, eftersom vi stängdes av från möjligheten att konkurrera med Eugene. Fast det var sagt att det skulle vara en öppen process, säger Kondantnall då och fortsätter. Jag ville redovisa inför generalförsamlingen att det förekommit korruption och att detta är en svensk uppfattning. Ja, för mig var det en hedersfråga. Det låter ju mycket när katterna skiter, eller så, men ja. Korruption låg bakom att Eugene fick VM enligt Björn Eriksson. Han borde ju känna till det där med korruption och veta hur det ser ut i alla fall. Det tror jag alltså. Den är nog rätt man till. Det ska man inte ta ifrån honom helt enkelt. Ja. Korruption låg bakom att de fick VM och jag har ingalunda glömt vad som hände då. Ja. Det var en hedersfråga alltså. Ja. Friidrotten var på den här tiden i en avgrundsdjup kris alltså. Det handlade om dopingen alltså. Och av någon anledning blev ju Huddinge-laboratoriet avstängt från att göra dopingtester då. I samband med det här. Men det blev liksom tyst om det. Det blev mycket mer väsen om ryssarna och deras organiserade doping. Alltså visste man inte bättre skulle man tro att det här ingick i någon folkbildningsprojekt va? Och det är klart att det kan vara lite svårförståeligt då med det här med Arne liksom. Ja, det kan det vara alltså. Men rätt vad det är så börjar man se, fan, så håller han på sig där igen och så kommer han tillbaka. Det är alltid de här konstiga frågorna. Mm. Och hur var det där då egentligen? Men hur har det funkat till exempel i USA med det här valet? Alla grejer med liksom Pissgate eller ja, Russiagate och alla sådana grejer. Det tycks vara så liksom att man belägger alltså på något vis motståndaren med gärningar. Eller belägger om att man anklagar motståndaren för att begå gärningar som man själv har gjort. Ja, det var ju Huddinge som blev avstängt i alla fall. Liksom. Så vet jag inte ens om de stängde av något ryskt laboratorium. Och om det är så kanske det fanns privata ryska laboratorier också. Det vet man ju inte här. Men att Kreml skulle ha gjort det. Ja, det kan man ju säga så här. Det kan de mycket väl ha gjort också för att spela spelet så. Men det skulle ändå spelas dit det skulle till sist. Så kan man väl säga också. Sett ur det större perspektivet så är det ju lite små, det är små saker liksom. Det är ju liksom vad folk stoppar i sig liksom, det är ju deras ensak trots allt liksom. Så där så att whatever liksom. Ja, det där är ju ja, som sagt, ja. Och när Lamine Diack anklagas för att ha tagit emot mångmiljonbelopp i mutor för att dölja den statsfinansierade ryska dopinghärvan som uppdagades 2015, raserades tydligen fullständigt alltså. Ja.
I november samma år avsattes Diack i internationella friidrottsförbundet innan han 2020 förklarades skyldig till korruption i fransk domstol. Han dömdes till 4 års fängelse, varav 2 villkorliga, 1 straff han inte behövde avtjäna på grund av sin höga ålder, samt 500 000 euro i böter. I december 2021 gick Lamedakne bort, alltså då, 88 år gammal. Ingen har erkänt eller fällts för mutbrott i samband med att Eugene tilldelas VM i friidrott. Däremot är Sebastian Coe då, han medelstanslöparen alltså, som fram till 2015 var vice ordförande i internationella friidrottsförbundet och efterträdde Mendiak, erkänt för Björn Eriksson att utnämningen föranleddes av en oetisk och icke-transparent process. Alltså korruptionen i internationella friidrottsförbundets ledning däremot, hävdar Coe att han aldrig märkte av, aldrig alltså, så trots 7 år vid Diacs sida alltså. Fantastiskt. För det är inte utan att man anar att så att säga kontantnalles ordträngdhet i vissa sammanhang beror på att han har så att säga fått ett helt oemotståndligt erbjudande. Det kan ju ingen jävel tro att svensken liksom skulle vara hedlig. Så dum är ingen i de där sammanhangen. Nej. Faktiskt. Ja. Ändå har det höjts på ett och annat ögonbryn i misstänksamhet gentemot britten som vann OS-guld på 1500 meter både 80 och 84. Under sin karriär sponsrades han nämligen av Nike just då. Och till och med 2015 fortsatte han vara en välbetald ambassadör för den amerikanska skojätten som grundades just Eugene på 1960-talet. Alltså, den förre medelstanslöparen Sebastian Coe var betald Nike-ambassadör i 38 år alltså. Men valde 2015 att säga upp sitt årliga arvode på motsvarande 1,2 miljoner kronor. Sebastian Coe anklagas för att sitta på dubbla stolar, märkligt nog. Det är obegripligt ju. Ja. Inte minst efter att Mikes marknadschef Craig Masback i januari 2015 skickat uppmärksammat mejl som brittiska BBC alltså kom över. Ja. Till 2 andra Nike-chefer som tydliggjort att Coe backade Eugenes anbud alltså. Coe red dock ut stormen och han hävdade att det fanns inte någon intressekonflikt alls. Så han försvarade sig med att det inte var någon hemlighet att han ville se ett VM på amerikansk mark eftersom det skulle innebära marknadsmässiga fördelar för friidrotten. Däremot förnekade han att han skulle utöva påtryckningar och utnyttja sin ställning för att få sin vilja igenom. Ja, det kan man ju säga. Det låter ju väldigt trovärdigt alltså. Eller inte alls kanske snarare så. Ja, och man från då Eugenes sida så säger man att du har ingen aning liksom. Som aning liksom. Björn Eriksson misstänker att detaljerna aldrig kommer att bli helt klarlagda beträffande internationella friidrottsförbundets nuvarande ledarskap. Säger han att han inte har tillräckligt stort faktaunderlag för att uttrycka misstroende mot Sebastian Coe. Trots misstankarna som verkligen har flödat av då, om det här med jäv. Ja, det ju, måste man ju säga. Alltså, jag har fått en förklaring från Sebastian Coe att det inte fanns en sån koppling. Det han har gjort sedan han tillträdde är fullt komfortabelt med. Och det kan man ju säga, säger ju kanske någonting om kontantnall i så fall. Alltså. Och man får väl säga att Sebastian Coe har ju varit en ikon. Och så, alltså, han var ju en good guy då, så var det den här Steve Owett. Lite bad guy då, det där. Och det var ju några 2 vältränade engelsmän alltså. Mycket, mycket mer bättre tränade än alla andra faktiskt. Hur det egentligen gick till på den tiden när det begav sig, det kan inte jag tillräckligt mycket om, säger Björn Kontantnalle Eriksson. Och tillägger, fakta i målet var hela tiden dolda. Men man kan inte få... Att man inte får konkurrera trots att man är utlovad att få sitt anbud prövat tycker jag är så mycket korruption som det överhuvudtaget kan vara. Vilka exakt som är skyldiga för vad det kanske inte till 100% klarats ut. Men att Diack var skyldig råder inget tvekan om, säger Björn Eriksson. Och med sina 770 000 invånare är Eugene klart minsta stad som någonsin har arrangerat VM i friidrott. Och vad ska vi säga? Det är väl lite sådär... Björn Eriksson, han är lite sur då, ska vara det i alla fall. Det här ska vi lite, det är ingenting att hymla om, samtidigt inser han då att de som tävlar, ja, och vad som görs idag inte kan skuldbeläggas för ett skeende som ligger 7 år tillbaka i tiden alltså. Det, ja,
Och han har i alla fall betydligt bättre förtroende för ja, Internationella friidrottsförbundet eftersom han har vidtagit de här städåtgärderna. Mm. Jaha. Men här ser man på alltså. Mm. Så frågan är, vad gör Nallen egentligen? Mm. Ja, vad gör Nallen? Konstiga grejer det här alltså. Det är väl, det är lite annorlunda idag säger han alltså. Ja. Det ser annorlunda ut systemet, alltså det är positivt man kan säga om den här sorgliga historien, det är lite annorlunda idag, man kan säga att det är lite annorlunda idag. Och det är möjligen att det är lite annorlunda så. Mm. Man vet ju inte. Det är lite tråkigt kanske. Jaha, och det brinner lite över Europa som sagt, men det kanske inte sådär jätte oväntat heller. Vi har sagt att det ska flamma upp helt enkelt. Ja, och det här med prisbasbeloppet vet jag inte om. Vi får hålla oss lite mer övergripande. En intressant grej är ju med den här Deborah Birx alltså, som har blivit förhörd av kongressen, kongressutskottets Jim Jordan. Det där är ju som det är nu alltså. Den är helt intellektuellt död, frågan om de här virus. De ansvariga står att finna i en läkemedelsindustri i den delen som inte kommer kunna. Ja, det blir inget kvar av den helt enkelt. Så är det också. De är döda, de vet det. Och inte döda i någon sån bemärkelse, utan den läkemedelsindustriverksamheten, de här kemijättarna, det som skulle slås isär 1946 efter Nürnberg, Trumans antitrustlagar skulle ju liksom inte, ja, det blev ju tvärtom alltså, konstigt nog då. Är det inte fantastiskt? Mm, det glyfosatet, Roundup, Bayer. Är det svårt nu? Bayer med patentet på heroin. Mm. Det är liksom, det är lite övertydligt kan man tycka faktiskt. Ja, och den här Deborah Birx har gett ut en bok då, och hon hade ju ingen aning, hon trodde att vaccinet och så vidare, det är så löjligt så liknar ingenting alltså. Det är så löjligt så liknar ingenting. Mm. Och de måste ha sett det komma för 100 miljoner år sedan alltså. Faktiskt. Hon säger som det är, beter sig som en idiot, som man bör göra, så folk ser det. Det kan liksom inte spela någon roll vad du säger, du trodde. Ja men det gjorde lägervakterna i Auschwitz också, de trodde en massa saker. Ja, det kan man förklara, men det är definitivt ingen som helst jävla ursäkt. Så är det, punkt. Jaha, och hela världen alltså, ja, står ju på här för att hjälpa Ukraina. Det är väldigt synd om Ukraina nu alltså. Och ja, det finns ju så här, ja, rysskräck över hela världen nu. Det är ju bara för hemskt alltså. Tänk alltså, de kommer anfalla. Här har de ju anfallit i 200 år minst. Mm. Och som sagt, det var en mycket märklig historia det där med mördarsaren. Ja. Måste ha läckt någonstans. Mm. Faktiskt. Ja. Mm. Det här med tysk energi är naturligtvis en oerhört svår fråga. Och om man blir en kall vinter och lite slarvig i förhandlingarna här så... Och slösa lite med gasen, då blir det inte roligt, säger man från tysk sida i det här nu. Och det kan man väl tycka verkar lite dumt. Och ja, det kommer ju bara att gå så långt. Och så har vi samtidigt den inrikespolitiska utvecklingssituationen i USA som det här sker. Vi har frågan med NATO. Det är en splittring som det åstadkommer inom såväl EU-projektet som NATO. Mm. Ja. Har CIA någonting att göra med NATO? Har CIA någonting att göra med EU? Jag vet inte.
Vet alla att jag vet om jag säger så numera. Ja. Jaha, och ja. Det är precis som någon hade tänkt till alltså i de här sammanhangen ju. Det är ju bara så alltså. Det kostar ju. Och ja. Innan, anmärkningsvärt nog kan man säga så här, att innan västvärldens enhet kom till Ukrainas försvar alltså, och då hölls Ukraina lågt alltså i anseende hos europeer alltså, och betraktas som en kleptokrati styrd av korrupta oligarker med ja, bara det minsta antydan och knappt det de rättsstatsprincip, men för all del en hel del svenska banker och ja, och så vidare. En hel del telekominfrastruktur kontrollerad av ett känt telekombolagmärke alltså. Mm. Jag vet inte riktigt alltså. Mm. Ja, det är ju lite som det är. Sådär. Ja, den bilden förvandlades över en natt när Ryssland väl invaderade. Eftersom Ukraina omedelbart blev en älskling i väst. Så värdig att det motiverade förstörelsen av västs ekonomi, miljö och möjligen västvärlden själv. Ja, så är liksom ja, kraften i det här med det är samma mani alltså, som du får den, ja, derangement syndrome liksom. Lite som ja, då måste ha en favorithackkyckling helt enkelt. Ja, ja. Det blir ju i alla fall som det blir, kan man säga. Och 60 ukrainska tjänstemän misstänks för högförräderi. Och de högsta cheferna sparkas. Ja. Och det är Zelensky som gör det. Och vem är det som ska klaga egentligen? Är det de här som uttrycker att han, de är hans älskling? Liksom, eller han är deras älskling? Jag vet inte. Ja. Och det är inte bra med det där telefonsamtalet där med privatbank, alltså det är Kolomojski alltså. Det, och nu har vi den här Anders Åslund Berg Åsnesson eller sånt. Ja. Ukrainas president Volodymyr Zelensky sparkar exåklagaren Irina Venediktova och chefen för säkerhetstjänsten Ivan Bakanov, rapporterar Kiev Independent och Reuters alltså. Ja, det verkar ju lite konstigt alltså. Samtidigt inleds 651 förundersökningar mot över 60 personer på säkerhetstjänsten SBU alltså. Så kan man lägga ihop dem där så får man ett numerologiskt tal och så vidare. Kan man hålla på sådär om man vill. Ja, SBU och Riksåklagarmyndigheten om bland annat högförräderi rapporterar Kiev Independent. Det har stannat på ockuperat territorium och arbetar mot vår nation alltså. Ja, sa Zelensky på söndag. Jag antar att han menade då folkstam då med det begreppet, för det måste ju vara det var, eller hur? Eller? Ja, jag vet inte annars, det tror jag. Ja, han skulle alltså motverka korruptionen i Ukraina om han blev president, och det kan man ju säga att det måste exponeras. Det går inte att alla bara skiter i det. Ukrainarna kommer få det exakt så dåligt som de behöver för att ställa sig upp dem också. Så det behöver man inte känna någon sån där. Men vi måste sköta vår del, vår andel av helheten i det här alltså. Den del som går oss an alltså. Angår oss. Vi har ett ansvar att ta. Ansvar. Ja, sådär. Ukraina födda Victoria Spartz, som har rest i Ukraina ungefär 6 gånger sedan kriget började, släppte ett uttalande tidigare den här månaden och uppmanade Zelensky att sluta spela politik och teater och börja regera för att bättre stödja sin militära och lokala regering alltså. Och slutligen uppmanar hon lagstiftare att etablera korrekt tillsyn över kritisk infrastruktur och leverans av vapen och bistånd. En oro som delas av bland annat då progressiva över möjligheten att vapnen kan hamna i fel händer alltså. Och det kan man ju tycka är liksom
är väl fullt rimligt ändå. Det är inte så mycket att klaga på. Jag vet inte faktiskt. Och Lindsey Graham fyller i här då att jag delar inte hennes kritik, säger då Lindsey Graham. Ja, som har samarbetat med Spart som lagstiftning som rör Ukraina. Jag tror att Zelensky, regeringen och det ukrainska folket har kommit till det ögonblicket nu där är de, ja, så att säga, vi måste känna vårt internationella stöd helt enkelt för deras valda ledarskap alltså. Mm. Och han var ju där innan också och spelade in en film då sådär. Han fattar ju inte att den skulle dum jävla så ska bli upptäckt han och släppa dit John McCain då för säkerhets skull också. Ja, för alla skulle vara. Dick Cheney kanske inte levde då, jag vet inte. Lever han fortfarande ens? Ja. Sparts försvar i alla fall mot det här från Graham då i Politico. Hon växte upp i Ukraina och besökte 6 gånger sedan kriget och börjar få en omfattande förståelse för situationen på marken och tillägger insatserna är för höga för att vara reaktiva utan övervägande som avsett för vår institution. Alltså, man kan inte bara på leka sådär, alltså, latcha hit och dit. Alltså. Det duger inte helt enkelt. Och jaha, och Vladimir Putin enligt då Watchagur har då signerat ett dekret eller en lag som förbjuder bitcoin i det här. Och som sagt, det är någon omfattning under en övergångsperiod så kommer bitcoin att vara aktuellt. Så, om det är nu eller om det har varit eller om det är i vad som kommer alltså. Det är ju lite oklart. Att det har varit är ju uppenbart så alltså. Men samtidigt så, ja. Det är ju sådär, det är svårt för amerikanerna naturligtvis att ta till sig det här med att man helt plötsligt då, där måste man ju tro på individens frihet i den omfattningen. Man kan inte låta samhället ta hand om någonting alltså. Och att samhället har en sån form och funktion att det ska verka för allas bästa. Utan har man det här med sig då i den här liksom pygmeväxten då i moraliska sammanhang där man ska så att säga först och främst gynna sig själv, då är det ju lite annorlunda alltså. Det blir ju det. Men då får man ju ta det i delar också så. Då måste jag fan ha chansen att tjäna en hacka där på slutet alltså. Ändå alltså. Nästan ända in i kaklet där också. Fan också, det sprack va. Ja, men det blev ju bättre i alla fall liksom. Ja, men, ja, hela världen blev en bättre plats men ja. Sådär. Det kan vara. De har sin väg att gå alltså i den meningen så. Och det är inte så mycket att säga egentligen. Valet 2020 då i USA. Man har nu visat då ja, hur otroligt dumt det här gick till då i Fulton County i Georgia. Sådär alltså. Det kan inte ha varit så. Det var liksom en teknisk och statistisk anomali rakt av. Och det hänger kvar. Det tuggar. Om man har fastställt. Inte Georgia utan på annat håll. Då, att det här med de här postlådorna eller brevlådorna för poströster. Det här går inte. Nej. Ja. Det är ju bara att konstatera. Faktiskt. Ja, vad ska vi säga egentligen om det här? Ja, klartecken för den första elektrobränslefabriken och startkort för den andra. Ja, som sagt. Vindkraften är på tapeten. Kärnkraften är på tapeten. Atomvapnet är på tapeten. Vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till folk förstår den verkliga innebörden av kärnvapnet. Ja, man kan ju säga så här. Det är ju liksom inget problem att skaffa samma sprängverkan som på kärnvapnet. Alltså, därför man håller på att flasha med de här mother of all bombs eller father of all bombs. Men om ni, ja då måste det vara den här farliga radioaktiviteten på 2500 miljoner år då som är grejen.
Vilket syns då i Hiroshima och Nagasaki nu alltså. Jättemycket. Alltså inte än. Ja, man vet ju inte liksom riktigt. Konstigt det där. Och som sagt, man byggde ju den här reaktorn då i Ågesta. Men här har man ju byggt den innan den tekniska högskolan. Det ligger ju faktiskt inte så nära Stockholm. Det gör det ju inte. Nej. Och det var ju fan det riktiga Stockholm på den tiden dessutom. Det var ju fan Öfre Östermalm nästan. Mm. Ja, ja. Det är ju lite sådär va. Kanske lite för mycket mot Norrtull. Mm. Vad kunde jag legat i Liljanskogen? Man vet ju inte. Ja. Ja, ja. Ja, Huawei de återupptar leveranserna av smartphones och andra elektroniska tillbehör till Ryssland. Konstigt. Det verkar som det taktar alltså. Det verkar som att det är koordinerat. Mm. Vad tror ni? Ja, jag tror det. Det kan jag garantera, jag tror. Helt säkert, tror jag det. Jaha, och västs dominans håller på att gå till sin ände nu, säger då Tony Blair då. Och ja, vad finns det att säga om Tony Blair? Det är egentligen inte så mycket att säga. Ett moraliskt geni helt enkelt. Moralfilosofiskt geni. Ja, vad ska han säga så här dags? Klockan är mycket på hans levnadsbana. Mm. Det är som det är, kort sagt. Ja, Medvedev, han hävdar att Kiev-regimen är irrationell och att den kollapsar. Och ja, när han talade vid ett möte med veteraner då, så sa han till, eller sa han att Kiev förhoppningsvis förr eller senare skulle inse då att ryssarna skulle ändå uppnå sina mål och demilitarisera och desnazifiera landet. Och vi ska väl inte vara helt så att säga främmande inför att det kommer att ske på fler ställen, om man har från rysk sida sagt så här att man skulle önska då att Ukraina skulle ha Sverige som ett föregångsland. Och då finns det väl en viss möjlighet i alla fall att man då från rysk sida menar då att Sverige skulle då utgöra någon form av bra och god förebild som inte skulle, men det verkar man inte ha så att säga riktig, den uppfattningen tycks inte vara etablerad riktigt ännu där alltså. Nej, för det låter ju åt andra hållet, men då måste det i sin tur innebära att man ändå på något vis ser det här som någonting framgent då, alltså det finns någon form av planeringshorisont med ett rätt så tilltaget djup på helt enkelt. Det kanske är någon annan som ska ombesörja sig så här, den moraliska hållningen och i de här sammanhangen. Och hur var det nu landskap och lagbygge, alltså sådana här grejer. Mm, så var det där med åklageri och sånt, ja. Ja, måste ju ha lite ledarskapstakter i en åklagare trots allt alltså. Måste vara lite ansvarstagande och såna här grejer. Ja, så måste det nog vara. Jaha. Myndigheterna i Ukraina har varit irrationella när de har försökt försökt fortsätta sin militära operation till den sista ukrainska ställningen, sa den ryska säkerhetsrådets vice ordförande Medvedev på söndagen. Så han talade inför ett möte med veteraner där. Och så sagt, de ändlösa försöken att fortsätta kämpa tills det här den sista ukrainska ställningen, alltså den kommer helt säkert alltså resultera i en kollaps av den befintliga politiska regimen trots deras ansträngningar att snacka bort det här alltså. Men de ska ha något annat som förebild alltså, som redan är så in i helvete insyltad där nere. Och det är liksom optik för att man ska verkligen se vad det här handlar om alltså. Med tre stycken särskilda sändebud också. Och det är inte vilka som helst alltså i de här sammanhangen. När det kommer till den djupa staten och Stockholms byråkratin. Och den svenska statsförvaltningen. Nej, det är det inte. Det är precis tvärtom alltså. Det är precis tvärtom. Och Jan Eliasson finns på hela serier nu. Artikelserier i Svenska Dagbladet. Göran Persson behöver inte säga så mycket. Carl Bildt, han pratar själv. Skäller, gläfser. Ja. Ja, ja. Det där är ju liksom som det är, tror jag. Faktiskt. Mm. Det gäller att visa. Det gäller att exponera. Mm.
Det är ju så. Och ja, vad ska man... Han sa ju vad han skulle göra om han blev president. Alltså, inte hur. Med Zelensky där också. Chansar man liksom? Vi tar in, vi har kontroll på det här. Men vi har ingen... Hur lång planering kan man ha? Men om de nu har planerat det här sedan... Ja, i vart fall 80-talet då. Det går ju lite tidigare varje gång här nu. Nu går vi förra gången på 90-talet, nu på 80-talet. Ja. Skulle de inte ha tänkt på det här då? Ja. Men om man tänker sig att amerikanerna har koll på det här med svensk lagstiftning och form, det här med abolition som folk inte har alls koll på. Men det har de koll på. Uh-huh. Men då har ju de en planeringshorisont som verkar rätt så lång ju. Ja, det är ju märkligt. Och ingen typ av justitiedepartementet verkar inte ha koll på det där. Alltså, nej. Ja, jag vet inte. Vi får se om vi kommer fram något på något vis. Helt enkelt. Och ja, SAS-förhandlingarna tar paus och de klarar inte av att tänka att de skulle gå och köpa glass istället med etylenoxid, så det blev de inte så trötta på att tänka, för det blev inte så mycket tänkt då kanske sådär alltså. Och ja, som sagt, det här med om det är kentaur eller ninja som gäller i IQ-testet, det kan man ju möjligen ställa sig frågan om alltså nu för tiden. Som sagt, det håller den intellektuella höjd, det håller alltså. Och ja, vi kan väl, ja ska man säga, man ska ha helikopterperspektiv, ja, säger Anders Borg som tycker, ja, att man inte bara ska snurra med blicken då. Det tror jag man väl uttrycka i alla fall. Och ja, som sagt, högt flygande organ ger god optik alltså, fick Hermansson till där på den också, med en lätt anstrykning ifrån Hisingen skulle jag väl nästan säga. Ja, och indiska rupien blir internationell valuta också, och det här kommer naturligtvis att sätta sina spår på efterfrågan på dollar. Det är också en bra grej att komma ihåg här nu. Jaha, och så är det en ny sån här rapgubbe då som är här. Och den här Drake då heter han. Och vad det här handlar om, det är väl det gamla vanliga helt enkelt i de här sammanhangen. Och det verkar som att omvärlden allt mer fokuserar på det svenska rättssystemet. Och var det lämnar våra svenska jurister någonstans som själva inte har... gjort några stora åthäver för att komma till rätta med det här. Alltså nej. Nej, som sagt. I Italien är det ju så mycket sump alltså. Eller i Vesuvio är det så mycket sump. Och det kan ju inte bara vara en slump då. Nej. Som Carl Gerhard uttryckte saken alltså. Nu har man ingen mat alltså där. Ja. Men de kommer att få vad de ska ha. Inte mat kanske förrän de har... sagt att de vill lära sig att fiska. Så kan det vara också. Så kan man ju säga. Ja, det där är ju naturligtvis speciellt. Det kan man ju tycka. Och ja, det här med att följa order eller inte. Det är ju frågan egentligen. Vad gjorde den här Milly egentligen? Ja. Eller måste det finnas sådana planterade? Måste det finnas skådisar? Måste det finnas... sådana som offras, som ska vara med i spelet så länge för optiken? Ja, det kan man ju fråga sig kanske. Jaha, och ja, Putin replikerar genom att förlänga sanktioner mot EU och USA, och det kan ju vara lite sådär kanske de ska tänka på också, eller någon kanske tänker på det, jag vet inte. Det är, ja, mycket som händer i den meningen. Och jag vet inte här om, ja, vad ska man säga? Det här med
Många hämtar inte ut sina pass. Ett problem för polisen i Sundsvall. Jaha. Ja, ja. Mm. Det är speciellt det där med passen. Har man tillgång till det här, då kan man ställa till det alltså, för ett land och en befolkning. Mm. Ja, ja. Tomma själar skulle man kunna säga då. Väldigt konstigt där. Och ja, det är ju lite sådär faktiskt i Sverige, måste man ju säga. Och som sagt, genomgången av Italiens ekonomiska läge inför premiärminister Mario Draghis framträdande i parlamentet på onsdag. Alltså, ja. Situationen är bister, konstaterar tidningen. Alltså, internationella valutafonden kritiserar nyligen Italien för de dåliga statsfinanserna. Man behöver en trovärdig dubbelstrategi för att hantera det höga budgetunderskottet och statsskulden. Man orkar knappt höra på det här jävla drabblet längre. Alltså, när bankprosan duger inte liksom. Alla, ja, det är inga argument i sak, det är bara svammel alltså. Sådär, och ja. Och Ukraina har publicerat då igår en lista över västerländska politiker och journalister som man anser vara då Vladimir Putins agenter alltså. Och det där är ju liksom, ja, det finns ganska välkända och respekterade personer på den här listan. Amerikanska senatorer, ja, folk i Europaparlamentet, journalister och historiker och så vidare. Det där är ju, ja, det är lite intressant alltså. Mm. Ja, det är roligt att hunden som tämdes av väst, alltså Kiev-regimen, börjar bita sina ägare direkt efter att han matat en mutant ur dem. Ja, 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 ja. Så där alltså. Det är ju lite, får man säga. Och vindkraften går ju fantastiskt här i Sverige när den här masten då, eller navhöjden då, på 145 meter gick upp på mitten och rasade ner i skogen under lördagen. Det är ju fantastiskt. Trevligt. Ja, det säger någonting där. Och massor med olja läckte ut, hydraulolja, skit. Det var ju jättedåligt alltså. Och ja, Jonas Gardell höll jag på att säga, men Christer Gardell i alla fall. Och han med bubblorna utan handskar där och analysen av analysen som Stensö gör där. Ja, roligt. Bra, helt enkelt. Det är dags att tänka efter nu. Det måste bli så här. Finns inte så mycket att säga längre, helt enkelt. Vädret är ju en någonting som farmor alltid suckar över. Eller suckar över. Nu suckar de fortfarande i sin himmel där. Och fast de suckar på latin, va, så det låter lite finare. Sådär. Och ja. Men det här med vädret har ju blivit så mycket sämre sen det centraliserades till Norrköping. Det vill säga sen det började användas som ett politiskt verktyg alltså. Mm. Ja, ja. Men det fattar ju ingen då. Det var... Som man sa, det var nog opraktiskt att vara sådär långt för. Ja, faktiskt. Ja, jaha. Och den här familjeförhållanden för den tilltänkta premiärministern Rishi Sunaks då, engelsmannen där. Mm. Det verkar precis som att familjeaffärerna är lite speciella där också. Alltså. Faktiskt alltså. Ja. Och det är övervakning alltså. Det är alltså digitala ID:n och sociala poängtabeller och sådana här grejer, övervakning. Ja. Tänk att det kommer upp nu. Alltså. Allting är ju som bäddat för att det ska gå åt helvete, verkar det som. Tänk om det är det då. Tänk om det faktiskt är så att det är ingen slump att allt det här bara händer nu hela tiden. Att Marcus Oscarsson ser ännu dummare ut. Det är ingen tillfällighet faktiskt. Man kan tro det, men man får nog acceptera det faktum att när allting, och det går inte ens att hitta på något som inte talar för att det här är planerat, strategiskt planerat och koordinerat mellan ett tillräckligt stort antal parter. Mm. Det får man fan med tänka till lite. Ja, och Perus impopulära president kan ställas inför
Riksrätt alltså. Och nu var det, de är omutbara alltså. Som vanligt då. Och ja, dessutom har nya besvärande korruptionsanklagelser framkommit i dagarna mot hans svägerska som ska ha utlovat offentliga byggprojekt i sin födelseregion utan att ha något offentligt ämbete enligt El Comercio. Och hon var alltså inte mutbar enligt svensk lagstiftning. Vad kan de ha lärt sig där någonstans? Eller någonstans? Är det någonting som man kan tänka på? Har vi sett det där någonstans? Finns det tidigare exempel på det här i världspressen? Hur är det där egentligen? Går det bra nu för Investor? Går det bra för Sverige i de här sammanhangen? Jag är inte så säker på det. Jag är inte så säker på det. Och som sagt, ett ukrainskt, ja, fraktkärra då som har transporterat vapen och ammunition för NATO och har kraschat i Grekland alltså. Och det där kommer vi att få se. Och så var det ju det där med räddningen där. Det var ju någon form av, ja, vad ska man säga? Var det strålning eller vad var det för någonting? Eller var det en kem? Det var inte bara konventionella vapen eftersom man skickade in särskilda enheter för att hantera det här. Så ja. Ja, det börjar komma upp i SvD till och med att rapporten om sommarens väder är talande. Det är överdrifter. Det är rena skräckporrar nästan. Det är konstigt. Då alltså, jag vet inte. Jag vet inte alltså. Att begränsa priset på rysk olja är en dålig idé och ja, förslaget om ett tak för priset på rysk olja som lagts fram av USA kommer bara att belysa världens beroende av denna råvara och tillåta Putin att ytterligare hota västvärlden, skriver Financial Times. Tänk om de inte kunde räkna ut det alltså. Att de gör som de gör ändå då. Det där är ju lite svårt att förstå, måste jag säga. Men sånt som svenskar i allmänhet kan förstå då, det är att om man har haft apkoppor då, så råds man använda kondom då i minst 12 veckor efter sjukdomen läkt ut. Det framgår av nya riktlinjer från Storbritanniens folkhälsomyndighet UKHSA, rapporterar Pink News. Även om apkoppor inte är sexuellt överförbar sjukdom visar ny forskning att viruset DNA kan spåras i kroppsvätskor, men man vet inte hur länge. Efter infektionen är över rekommenderar därför då UKHSA kondom och skriver: detta är en försiktighetsåtgärd för att minska risken att sprida infektionen till din partner. Det där med DNA-spridningen i könsvätskor verkar konstig. Sådär, det har du inte pratat så mycket om, men det dyker upp lite sådär på något vis. Storbritannien är ett av de europeiska länder som haft flest fall tillsammans med Spanien, Frankrike och Tyskland. I Sverige har 58 fall av sjukdomen bekräftats sedan i maj. Och jag vet ju inte, de här testerna, så det kanske är nya tester, det kanske inte är de här PCR-testerna längre med Mallis och sådär. Jag tror inte, eller ja, nej, men man kan ju skoja om det där lite grann. Måste ju lita i alla fall. Jaha. Och ja, som sagt, ett år sedan vi hade den här hemlighetsmakeritillställningen ute på Alnön då, utanför Sundsvall där. Och Sundsvalls tidning höll på alltså. Och hit kommer då, dit kommer den här historien med Titanic. Konstigt det där alltså. JP Morgan var ju bekant, gammal, känd i banken som man sa i banksammanhang för i tiden när det fanns bankkontor. Sådär. Ja, det är ju originellt får man nog säga. Ja, och ja, folkhälsan är på topp med monopolet alltså, och Systembolaget har ensamrätt på detaljhandel med alkohol i Sverige för att minska alkoholskadeverkningar och värna folkhälsan. Och pysslar med lite mutor och annat som under Anitra Sten och så vidare, och Vin och trädgård och det här. Men småsaker alltså. Inte organiserat alls, ingen institutionaliserad korruption där, inte så långt ögat kan se alltså. Ja, och som sagt, vad är pengar? Ja, jo, så har vi lagt upp som klipp då när det gäller skuldmättnad och de här sakerna. Och det är dags för det nu. Att fler förstår det. På ett sånt sätt så att det går att förklara vidare.
Det är bara så. Man får tänka lite. Lägga lite energi på det. Föra diskussioner, söka argument i det här. Och förstå liksom att sagan om hastigheten på pengar, det går inte riktigt hem, för den går inte att göra oändlig i alla fall, va. Alla kan inte använda samma krona samtidigt. Så det går inte. Faktiskt. Häpnadsväckande nog alltså. Ja, men så. Och ja, amerikanska ambassaden i Kiev har stannat då helt enkelt. Och ja, man säger att det finns inget folk där. Jag vet inte om det stämmer. Men det kan nog vara så. Det kan nog vara så. Och facit av Magdas politik, jumboplatsen är när det kommer till tillväxten alltså. Och som sagt, det här med skuldmättnaden, det är ju vad det är. Och det är inte så mycket att diskutera egentligen. Det är helt intellektuellt hjärndött alltså. Och man misstänker då att inflationen har varit hög i decennier, alltså i dagens PS. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Men oj då, kan man väl säga om det. Och ja, det är väl egentligen inte så mycket att orda om längre nu, utan det är vad det är. Och det kommer att bli tydligt. Och det finns ingen anledning att oroa sig heller. Och om nu Wisconsins högsta domstol har förklarat då att poströstboxarna är olagliga och Trump ska fatta beslut om någonting, och skriftställarna i den amerikanska kongressen kräver utredning av den tekniskt grundade riktigheten i den här filmen 2000 muler. Ja, vad händer då egentligen? Kan den amerikanska högsta domstolen reagera alltså? Och man meddelade den 20 juni då prövningstillstånd för delstaters förhållande till konstitutionen, och det blir så att hon, Amy Coney Barrett, blir avgörande i den delen. Och hur kan det gå egentligen alltså? Och hur blir det egentligen om den här republikanska segern blir så överväldigande? Ja, och så att det blir ingen möjlighet till valfusk för demokraterna. Hur blir det då? Ja. Och leder inte det då i så fall till att man undrar hur fan gick det här till i liksom valet 2020? Blir det inte det? Och så, men det andra pågår ju, de andra grejerna pågår i alla fall, va? Så att, är det inte läge då kanske att undra lite mer här nu? Då kommer det ju där, det har jag sett hela tiden, det har jag följt, jag har sett det liksom, men vad fan. Ja, och nu visar det så här då, man ska byta fot fort som fan liksom. Ja. Så när det ena eller andra väger in som utvecklingsriktning, det är liksom beroende på oss själva hur mycket vi lyckas sprida den här upplysningen just nu alltså. Och den djupa staten har alltså bråttom att skapa fokusförskjutningar i form av störtade plan och så vidare. Och det beror på en allt mer begränsad handlingsfrihet. Alltså den 20 augusti är det premiär för den verkliga upplysningsinsatsen, uppföljaren då till de här 2000 murarna. Den kommer att mycket, mycket större, ett mycket, mycket hårdare genomslag alltså. Så det blir spännande tider. Det är helt fantastiska tider skulle man faktiskt kunna säga. Utan att överdriva. Det har aldrig varit så här fantastiskt. Och ja, det här som sagt, om man tänker ställa upp eller inte. Ja, det beror ju lite på hur det ser ut kan man ju säga. Vad händer med underlivsporslinets familjeaffärer egentligen? Hur går det med det där om Kamala måste ut nu eller vad, och så vidare? Ja, det där vet man ju inte riktigt. Nej. Det där är ju lite konstigt, ja. Och de här har ju skrivit på den här listan då, i form av kongressen alltså. Ja. Som sagt. Ja, kära vänner. Med det så kan vi väl säga så här att vi har gjort vårt för att slå igång den här veckan. Och det är som ni märker en fantastisk tid vi lever i. Det här kommer gå väldigt bra. Det är helt säkert. De som har planerat det här strategiskt, operativt, de har gjort det med stor kunskap och skicklighet. Det är bara att konstatera det. Och vi har vår del att fylla i det här. Så är det också. Och vi måste göra vad som ankommer på oss. Med det så ses vi senast på onsdag, och sen får jag önska er en trevlig kväll.